Nej. Nej, täckbyxorna är på. Inga täckbyxor. Nej. Nej. Oj. Hej. Tjena. Tjena. Ja, Chamonix skulle man kunna säga, som lite Chamonix-stämning. Mm. Jag heter Helene Tånghe Gunnarsson. Ja. Jag är 54 år gammal. Ja. Jag bor i Marstrand. Ja. Mm. Och ja, jag tycker det ska bli jätteroligt. Hi. Fredrik kommer att komma sen, ja, om han inte får vända i dörren. Nej, han var ju lite mer förberedd på att han skulle sjunga då. Det var han som skulle sjunga, jag skulle bara följa med. Men sen har jag spontan anmält mig här då. Och alltså hade jag inga kläder, inget smink, inget med mig. Så det är jättehärligt. Så ja, ja. Han, du bestämmer dig på studs här på, där ute, vad du ska sjunga då? Nej, jag frågar Fredrik. Ja, du fick hjälp. Vad okay. vill du att jag ska sjunga? Ja. Du bjuder han... på det här helt enkelt. Jag bjuder för detta. Ja. Visst, jag känner att jag svarar det. Vad svarar han då? Då svarar han thank you for the music. Okej, okay. Då vill jag höra den. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing. 'Cause everyone listens when I start to sing, and I'm so grateful and proud. And all I want is to sing it out loud. So I say, thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask in all honesty. What would life be without a song or dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me. Applåd till Helene, bästa mamma, årets mamma! Ja. Det där är årets mamma, rakt av. Ja. Det konstigaste är att jag kan inte säga åh, jag skulle vilja ha det som mamma, för jag har en mamma. Det vore jättekonstigt, dessutom jag är bara 4 år yngre. Men tack, vi hade lust att sjunga, det var väldigt bra. Får vi igång oss låt? Kan vi inte få träffa din son nu? Absolut får vi det. Orkar du hämta honom? Mm. Ja. Självklart gör det. Ja, jag kan inte liksom ge mig lite så här. Ja, vet du vad? Det vi ska... Årets mamma är den bästa bedömningen vi kan ge. Ja. Det är mer värt än de här guldbiljetterna. Ja, det är bra. Och vi det är har faktiskt... årets mammatävling bara 6 block ner här. Ja, men det är bra. Går det... Och inte bara årets mamma. Det här är ju faktiskt ett projekt som ni har hållit på med länge. Ja, det är det. Ja. Det har varit så roligt idag. Och vi hoppas att vi ska fortsätta lika kul. Ja, fantastiskt. Ja, tack. Superhärligt. Resilience. Hej.